Du frågade mig om mitt minne som upplevs av lycka. Så har jag ett väldigt starkt minne som övertrumfar allt annat av lycka, menar jag. Jag har aldrig känt det så starkt någon gång. Det var en period som ligger 15 år tillbaka i tid nu för mig. Och jag var en relativt ung vuxen människa och hade haft ett år där jag upplevt mycket. Jag hade precis kommit till Norge och levt intensivt med nytt jobb, nya vänner, gått en massa skidor som jag älskade att göra och var liksom drivkraften att komma till Norge. Så blev jag väldigt sjuk på en dag egentligen. Plötsligt. Ganska dramatiskt. Och det var ju någonting i mitt huvud som vi aldrig medicinen vet vad som hände egentligen. Så där blev en plötslig händelse, men sen så återhämtade inte jag mig. Och jag fortsatte i jobbet ungefär under ett års tid. Men jag sov alla andra timmar på dygnet. Jag kunde då gå och lägga mig fredag klockan 5 och vakna klockan 3 på lördagen. För att vara uppe och äta middag för att gå och lägga mig igen. Mm. Det var ju inte lycka. Nej. Det var frustration och, ja. Och ovisshet. Och så hände det att man trodde ju hela tiden att man skulle bli bättre om man tror på det. Men sen efter ett år så tappade jag tron på det och då blev jag kanske det man säger olycklig. Jag pressade mig då så att jag blev så sjuk att jag blev liggande i ett mörkt rum och tålde varken ljus eller ljud eller väldigt svårt med intryck. Kunde inte lyssna på radio och tv. Någon kom in i rummet så skulle de helst bara ge mig maten, inte fråga mig vad jag ville ha. För det var för mycket för mig att processera. Så jag levde då i några månader helt in i mig själv. I en ovisshet om det var varande för resten av livet. Eller om det var något jag skulle hämta mig ifrån. Mm. Men då kände jag ju. Märkte att jag blev gradvis bättre. Kunde läsa displayen på mobilen väldigt kort. Då var det ett framsteg. Att korta stunder kunde kommunicera. Och alla de där små framstegen, det var lycka. Och alla bakslag var väldigt olyckliga. Så jag upplevde rivet väldigt intensivt. Att det var både stark lycka och stark olycka som hela tiden växlade. Och på våren där, det året, så hade jag kommit till en punkt där jag kunde gå ut på balkongen och sitta i 5 minuter. Lite kort varje dag. Och första gången jag gjorde det, kom ut i ljuset. Och den lyckan var helt euforisk. Mm. Jag kan inte beskriva den nästan. Vilken tid på året är det du satt ut den första gången? Maj. Då hade jag varit instängd då sedan i januari. Det var fruktträd utanför. Jag såg alldeles vit blomma. Också en sån intensiv upplevelse av våren. Annars så är man ju gärna väldigt i farten på våren. I den situationen så är det ju inte det. Utan det är väl en naturlig form för mindfulness. Man har ingenting annat man kan göra egentligen än att sitta och ta in. Den tiden och just de där minuterna första gången på balkongen. Det trumfar faktiskt allt annat i mitt liv. Jag har inte känt den så starkt någon gång efteråt faktiskt.